God morgon och välkommen till morgonyoga med Adam. Idag ska vi ta oss an ett nytt yogapass. Och en del har hunnit sett instruktionerna, en del hoppar rätt in i yogapasset. Det går bra vilket som. Som vanligt när vi tränar yoga så lyssnar vi på vår kropp, gör så gott vi kan utifrån våra egna förutsättningar. Så det kommer bli lite längre instruktioner, något lite längre instruktioner idag. Och så kommer vi liksom växa in i de här olika övningarna. En del kommer du att känna igen, du som har varit med förut. Okej, ta ihop handflatorna och gluggar mot varandra. Ryggen rak, nacke sträckt, hakan lätt insjunken. Par gemensamma andetag. Men innan vi tar de här par gemensamma andetagen så sitter vi bara några andetag i stillhet. Känner magen falla framåt när vi andas in. Sjunker tillbaks in i kroppen när vi andas ut. Känner att du är avslappnad i dina axlar. Avspänd i ansiktsmuskler och käkar. Känner att du kan landa här och nu. Och härifrån. Nu tar vi ett par gemensamma andetag. Varsågod, vi andas in. Andas ut. Andas in. Och ut. Och andas in för att börja intoningen. Om namo guru deim namo. Om namo guru deim namo. Andas ut. Kommer ur ställningen och vi gör några fristående uppvärmningsövningar innan vi kommer in i passet. Vi börjar med att göra en ryggflex. Hoppa ner från kudden om du vill göra det. Ta tag om främre anken och börja flexa din rygg. Andas in, flexa fram. Andas ut, flexa bak. Slut dina ögon. Fokus i tredje ögat. In framsatt, ut bakna. Nu står det att det bröts här. Är det någon som kan livstecken? Det verkar som det har brutits. Nej. Nu är vi tillbaks igen. Okej, vi andas in i mitten. Djupt andetag in, ryggen rak, nacke sträckt. Gör ett rotloss. Andas ut. Vi byter utgångsläge. Vi ska fortsätta med ryggflex men från sittande i klippställningen. Så vi kommer att sätta oss i klippställningen. Med baken på våra hälar. Jag kommer ihåg att vi kunde lägga någonting mellan rumpan och hälarna eller fotryggen. Och madrassen om du känner för det. Vila upp händerna på knäna och börja flexa din rygg här. Andas in, flexa fram. Andas ut, flexa bak. Och vi fortsätter.
In framsatt, ut bak. Tänker på huvudet, att huvudet är stilla. Och det är ryggen som flexar fram och tillbaks. Och vi andas in i mitten, ryggen rak, nacken sträckt. Djupt andetag. Håller andan, gör upplås. Andas ut. Kommer ur klippställningen. Sträcker fram. Bägge våra ben framför oss. Vi ska sträcka ut våran ischiasnerv eller livsnerven. Utgångsläget är med ryggen rak, nacken sträckt. Andas in här. Fäll över kroppen framåt, du kommer dit du kommer. Kan låta händerna glida fram och tillbaka så här på dina ben. In uppsatt. Ut ner den här. Och vi är igång. Fokus i tredje ögat. Som alternativ kan du sen liksom hitta en position när du har kvar dina händer. Alternativt glider de fram och tillbaka på dina ben. Jobba på. In uppsatt ut nu. Och vi andas in, kommer hela vägen upp med ryggen rak. Fångar det andetaget, gör ett rotlås. Andas ut. Mellanlandar nu bara kort i lätt meditationsställning. Vi ska bara smaka lite grann på eldandningen. Vi har gjort den förut, men en kort repetition. Händerna vilar på knäna, tumme mot pekfinger, ryggen rak, nacken sträck. Det var ju som en trött hund som flåsar. Fast vi stänger munnen och gör det genom näsan. Vi hoppar över eldandningen med menstruation, graviditet. Och vi ska bara ge oss själva nu en chans att känna på detta. Och vi kan hitta in genom att vi börjar genom öppen mun och sen stänger den och fortsätter genom näsan. Bara 30 sekunder. Vi sluter våra ögon. Avslappnade axlar, ryggen rak, nacken sträckt. Och genom munnen nu börjar flåsa som en trött hund in och ut. Och vi börjar. Stäng munnen, fortsätt genom näsan. Nu känner du också att magen är aktiv. Så den rör sig fram och tillbaks, in och ut. Och ta ett djupt andetag in. Håll andan kort. Andas ut. Och det finns alltid ett alternativ. Då gör du helt enkelt långa djupa andetag. Om du skulle på vägen tappa eldandningen. För nu blir det eldandning i stort sett alla övningar. Och som vanligt, som jag sa, hoppa över vid menstruation, graviditet. Vi intar första övningen i krean.
stretch pose. Lägger oss på rygg. Den fulla varianten, lyfter upp huvudet, lyfter upp armarna, lyfter upp bägge benen, hälarna 15 cm från marken. Ögonen öppna, titta på stortårna och eldandas. En liten enklare variant, stoppa händerna under rumpan, i övrigt samma sak. Enklaste, ta ett ben i taget, byt när du själv känner för det. Okej, vi gör oss redo för att göra stretch pose. Vi siktar på en minut i denna härliga ställning. Som sagt, ögonen är öppna. Du tittar med öppna ögon på dina stortånaglar. Så där har du ditt fokus. Okej, vi börjar. Lyfter upp huvudet, lyfter upp armarna, lyfter upp benen, ögonen öppna och börjar eldandas. Blir det jobbigt, växla ner till någon av de enklare varianterna. Tjugo sekunder till. Så gott du kan kommer om en stund avsluta även med rotlås. Andas in. Håll, gör rotlås. Andas ut. Vila ner. I dödsstilla positionen. Låt benen falla isär. Låt armarna vara längs sidan. Låt handflatorna vara upp mot taket. Hämta andan. Tänk satt när du andas in. Namn när du andas ut. Och bara fullständigt slappna av. Låt axlarna sjunka ner, skulderbladen isär. Och vi andas in. Andas ut. Kommer upp. Ska hitta in i stolen. Och stolen, då utgår vi från att det står lite bredare än höftbredd. Hittar in våra händer mellan benen. Sätter dem i första läget som ett variant på hälarna. Om vi kan kommer vi fram ända fram på ankeln. Sen kommer vi från den positionen. När vi står där, hitta jämnt läge med ryggen så vi lyfter liksom, sjunker ner med baken, lyfter upp huvudet. Och helt plötsligt har vi byggt vår egen lilla stol. Här känns det bra att stå, tänker vi. Och det gör vi nu under en minut. Fokus i tredje ögat, en minuts eldandning och vi börjar nu. Tjugo sekunder till. Andas in så kvar i rotlås. Andas ut.
Kom ur ställningen. Vi passar på. Vi sträcker ut. Och vilar på rygg. Dödsstilla positionen. Faller benen. Isär armarna längs sidan. Och en minut. Fullständigt slappna. Exakt när du andas in. Namn när du andas ut. Magen jäser upp mot taket när du andas in. Sjunker tillbaks in i kroppen när du andas ut. Och du andas in. Andas ut. Kommer upp. Välkommen grodan. Sätter oss på huk. Hälarna ihop under baken. Sätter ni händerna som stöd. Här är utgångsläget. Lyfter upp huvudet. Vi tänker på att vi alltid kommer tillbaks hit. Och att huvudet verkligen kommer upp. Jag visar en gång. Andas in. Sträcker upp. Viker in huvudet. Andas ut. Kommer tillbaks ner. Här kör vi nu. Och varsågod och börja. Andas in uppsatt. Ut ner en arm. Och jobba. Fokus i tredje ögat. Du hittar ditt tempo som passar dig. Och så kommer då den sista grodan. Andas in, lyft upp. Håll i rotlås. Andas ut. Jajamän. Vi passar på. Sträcker ut. Vila på rygg. Och bara fullständigt slappnar av igen. Insatt. Utna. Och du andas in. Andas ut. Kommer upp. Sätter oss på rumpan. Sätter händerna bakom oss. Fingrarna pekandes ifrån oss. Sätter ner höger och vänster fot. I höftbredd. Här har vi utgångsläget. Vi ska komma upp i bron. Tappa huvudet bakåt. Och där ska vi eldandas. Och där ska vi vara under en minut. Okej. Vi gör oss klara. Lyfter upp. Får en bro där. Tappa huvudet bakåt. Och börja eldandas. Och vi börjar.
Vi tunga i rumpan. Så vi kan hämta upp, lyfta upp, hålla bron, elda på. Och andas in. Håll ju rotlås. Andas ut. Sjunker ner. Sträcker ut. Vila på rygg. Dröt stilla position. Fullständigt slappna av. Insatt. Magen ger sig upp. Utna. Magen sjunker ner. Långa. Djupa. Avspända andetag. Fokus allt jämnt till tredje ögat. Och dags att andas in. Andas ut. Kommer vi upp till kamelen. En full kamel gör du inte med menstruation, graviditet. Då väljer du någon av de enklare varianterna. Vi kan ju tillsammans, du känner ju din kropp bäst själv, växa in i den här. Så vi behöver inte ta allt på en gång. Utgångsläget då. Antingen den enkla varianten, händerna på höfterna, skjut fram höfterna, tappa huvudet bak, elda andas där, eller pendla ner med armarna där. Du kunde göra hälarna lite högre genom att ställa dig på tårna där. Vi strävar efter att så gott vi kan jobba fram höfterna, öppna upp den här framsidan. Okej, okay. Och sen blir det jobbigt, känner någonting att det inte känns bra, bara kom upp och ställ dig här. Ta några andetag och sen hitta tillbaks, det går alldeles utmärkt. Okej, kör vi. Kamelen. Hitta in, hitta bak. Skjuter fram höfterna. Öppnar upp i halsen. Börja eldandas. Hallå, tiden är gott. Tio sekunder kvar. Andas in. Håll ju rotlås. Andas ut. Kommer ur. Vilar i baby pose. En kontraställning. Flyttar så här låren lite grann. Vila ner huvudet. Om möjligt kommer pannan ända ner. Rumpan är kvar. Mot hälarna. Lägg armarna längs sidan. Vänd handflatan uppåt. Och bara sjunk ner i baby pose. Och vila. Insatt. Utna.
Och andas in. Andas ut. Sätter ni händerna. Lyfter upp. Och vips så landar vi ju rakt i utgångsställningen för Satkriya. Du vill justera med kuddar och grejer så att du känner att du kan sitta i klippställningen. Alternativet om det inte funkar alls är lätt meditationsställning. Fläta samman alla fingrar utom pekfingrarna. Korsa tummarna som man. Höger över vänster som kvinna, vänster över höger. Sträck upp armarna. Över armarna tätt längs öronen. Ögonen slutna på satt som vi säger högt. Kommer vi dra i naveln på nam. Som vi också säger högt släpper vi ut naveln. Du följer mitt tempo. Andningen kommer att reglera sig själv. Sluta våra ögon. Fokus i tredje ögat. Börja med att dra i naveln. Säg satt. Nam. Satt. Nam. Satt. Nam. In och ut. Satt. Nam. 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 Kraftfulla rörelse med din mage. Satt. Nam. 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 Ryggen är rak och nacken är sträckt. Satt. Nam. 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 Och vi andas in ett djupt andetag. Sträcker upp så mycket vi kan. Håller andan, slussar på ett rotlås, kniper anusmuskeln, lyfter upp urinvägstrakten, drar i naveln. Andas ut. Kommer försiktigt ur ställningen. Och sträcker ut. Och vilar på rygg. Thank you.
Och du tar ett djupt andetag in. Andas ut. Vi kommer upp och sätter oss i lätt meditationsställning. Vi ska runda av med en minut i den här andningsmeditationen. Där vi öppnar upp vårt tredje öga. Vi gör det genom att göra en handrörelse, en cirkulär sådan, framför det tredje ögat. Så att du sitter med ryggen rak, nacken sträckt, handflatorna mot varandra och du rör dem mot och upp, mot och upp, mot och upp. Och du gör det i takt med att du andas in genom munnen och ut genom munnen i en segmenterad andning. Fokus är på nästippen. Vi gör oss redo. Lyfter upp händerna. Hittar fokus på nästippen. Slutar ögonen en tredjedels öppna. Och så börjar vi. Stannar upp där. Ta ett djupt andetag in. Andas ut. Segla ner med händerna. Sluter ögonen. Hitta fokus i tredje ögat. Sitter bara kort. I stillhet. Så har tiden kommit för oss att runda av. Vi för ihop handflatorna och drar mot varandra. Handflatorna ihop, tummarna in mot bröstbenet. Måtte solen länge skina på dig, all kärlek om i dig och det klara ljuset inom dig. Leda din väg. Tre långa sattnamn, avrunda passet. Sattnamn. Sat Nam, Sat Nam. Bygga bak, jag tackar dig själv. Välkommen tillbaks. Tack för idag. Några minuter. För länge blev det idag. För att vi hade lite nya instruktioner. Imorgon kör vi igen. Har du frågor, funderingar, droppa dem i flödet. Direkt meddelande till mig. Så tar vi nu vår nyöppnade intuition ut i världen. Du vet om att du är fantastisk. Syns imorgon. Hej då!